Stor dag i Gustav Adolfs torgs historia. Kung Carl den 16 Gustav har en speciell anledning att besöka torget den här dagen. En annan kung, Gustav den 4 Adolf, hade ett gott öga till Malmö och det torg som i början av 1800-talet fick hans namn. I begynnelsen var det här området sankmark och i mitten av 1800-talet var det mest betesmark, något som ogillades av Malmös invånare. De som inte hade egna djur. Torgets nordöstra del, cirka 1870. Samma tid, den sydöstra delen. Katolska kyrkan låg här då. Torgets östra del med spårvagnar och torghandel. Med Södergatan där borta. Norra sidan med Stora Nygatan västerut 1901. Stadt Hamburg 1910. Planteringen anlades 1859 och kallades rundningen. Från baltiska utställningen kom fontängruppen Duschen, också kallad Trillingarna. Redan 1881 bildades Malmö försköknings- och planteringsförening. Sedan dess har föreningen bidragit till utsmyckning av staden, inte minst då Gustav Adolfs torg. Under 1900-talets sista 5 år genomförs stora förändringar på Gustav Adolfs torg. Åter till det gamla kan man säga. Här lägger man sten som man gjorde förr i tiden, fast med moderna redskap. Stenen kommer från Köpenhamnsvägen. Där har man asfalterat istället. Strävan nu är att tydliggöra torget så att det hänger ihop med de övriga citystråken. Med smågatsten och granithällar vill man anvisa ett diagonalt rörelsemönster på detta parktorg som ska bevara den gröna karaktären. Det är dagen före den 16 maj 1997. Klart man undrar, ska det hinna bli färdigt här till imorgon? Stenhuggaren har ju inte hunnit längre än till bokstaven G i Carl Gustav på granitmuren. Klockan 4 på morgonen den 16 maj, då händer det saker. Den första av 7 lönnar på väg till sin plats i Kungalunden som ger Gustav Adolfs torg ett nytt grönområde. Malmö stads 50-årspresent till kung Carl Gustav håller denna morgon på att förverkligas. Fram på förmiddagen ska 6 lönnar vara på plats. Det 7:e trädet, det ska majestätet själv plantera. Vid 11-tiden är allt klart. En timme senare inleds en invigningsdag som pågår till midnatt. Kommunfullmäktiges ordförande Kjell Arne Landgren leder välkomstkommittén. Och tacksam över denna fina födelsedagsgåva från Malmö stad. Det bästa med den är att den förhoppningsvis också blir till glädje för alla givarna. Det vill säga ni just som står här, alla malmöbor. Så sköt om den och vårda planteringen väl. I så fall lovar jag att återkomma
för att inspektera den om något eller några år. Tack. Det är nog inte bara kungen som tycker att det här är spännande. När han ska fjärrstyra kranen med den sjunde lönnen. Den ska riktas ner i det avsedda hålet exakt. Men det verkar till att gå bra. Stadsträdgårdsmästaren och landshövdingen kontrollerar. Ja, det där blev ju bra. Flags flew when no army stood, my land was born. And you ask me why I love her through wars, death and despair. She is the coast. Kung Karl den 16 Gustav planterade Kungalundens lönnar den 16 maj 1997. Vi passar på att fråga arkitekten. Är det en svår eller lätt uppgift att göra om ett gammalt torg till ett nytt? Jag tror att man ska säga att allting är svårt. Men det är en uppgift att göra det lätt. Det är alltid, innan man vet vilken lösning man ska välja, så känner man sig orolig och olycklig. Ja, det finns ju alltid bindningar. Men dessutom så finns det ju två krav som måste alltid förenas. Och det ena är det estetiska kravet och det andra är det som man kunde kalla för människans upplevelse. Och på en plats så är ju människorna de viktigaste. Det gäller att skapa ramen kring människors liv. Mm. Men du, när du gick omkring här och begrundade förutsättningarna och kanske insåg begränsningarna, vad var det som var svårast att komma till rätta med då? Jag vet inte vad jag ska säga. Det är så många olika saker som läggs in i den där ekvationen. Men det var kanske det att få torget till att framträda som en regelbunden plats. I den uppfattat på det sättet att en plats som går ända fram till husen. Där husen får lov att verka som väggarna i ett stort rum. Trots det att man har trafik runt om. Och så samtidigt att göra det möjligt att uppleva både intimitet i vissa delar och känslan av stor öppenhet och frihet i andra avseenden. Och när det gäller det sista där så är det mycket viktigt att man får känsla av att man lätt kan passera torget ifrån Stortorget och i riktning ut mot öster, alltså Södra Förstadsgatan. För ett torg är ju en plats att vara på, men det är också en plats att passera. Men det hade kanske varit lite lättare om det bara fick vara vackert. Det måste vara praktiskt också, ändamålsenligt. Ja, men det är ju kolossalt svårt att göra någonting som bara är vackert. Det är ju själva verket de där kraven som ställs som hjälper en att göra det vackert. Att hitta den lösning som är riktig för detta ställe. Det är samtidigt en hjälp till att finna en estetisk formel. Kan du då konkretisera lösningen för det här torget som vi ser idag? Vilken är den? Vad är pointen, kärnan? Ja, det är svårt att formulera det väldigt precis, men jag tror att något av det viktigaste det är att göra detta till en naturlig paus i stan och samtidigt kunna förena det att det är en stadsplats och att det är något som har en parkkaraktär. Den här flätningen mellan parkkaraktären och torgkaraktären som både är det svåraste och det som gör den här platsen till någonting annat än så många andra platser. Det ska vara annorlunda än Stortorg. Det ska vara annorlunda än parkerna. Men samtidigt ska det likväl finnas både det gröna inslaget
och känslan av att det är en plats i stan. Och helst ska det väl vara annorlunda alla andra torg? Ja, men det kan det bara bli genom det att det finns särskilda krav som man ska ta hänsyn till. Det är för verkligen en väldig hjälp till att göra platser unika. Att respektera de särskilda krav som ställs på platsen. Och här är till exempel de stora, väldigt vackra träden en stor hjälp. För de har ju en sån karaktär och är så vackra. Man skulle inte kunna drömma om att ta bort dem. Så det är en väldig begränsning i möjligheterna att forma fritt. Men samtidigt så är det ju en slags replik i en dialog. En väldigt klar replik i en dialog. Där min replik måste förhålla sig till den första. Är du nöjd och glad nu när det är invigningsdags? Jag är faktiskt väldigt nöjd och glad. För jag tycker att allt väsentligt har fallit bra på plats. Jag tycker det känns som en ram som är stark nog att kunna klara alla de slags användningar i det vardagliga som platsen kommer att få. Under hela invigningsdagen avlöste programpunkterna varandra. Jag vill att ni klappar och då blir jag så glad. Sen vill jag att ni stampar med benet alla dag. Och sen så ska vi jolla, det ska jag lära er. Men sluta inte klappa och låt benen stampa med. Den 6 december 1995 togs det första spaddaget in det långt härifrån, några meter. En av dem som var med, det var en liten grabb. Han hette Gustav Lindberg och idag är han 6 år. Med de orden överlämnar jag torget till dig, Gustav, och till er alla Malmöbor. Det är inte jag som inviger torget här idag, utan det är ni, Malmöbu, när ni tar torget i besittning. Torget är ert. Det är fantastiskt här hela dagen med alla människor som har kommit hit. Tur med vädret hade vi, men framförallt så har ju Malmöborna sett till att göra torget till sitt nya torg igen här. Så resten av kvällen, den litar vi också på, kommer att gå i den här tecknen. Mörkrets inbrott tror jag blir riktigt festligt, och sen så har jag optimist för många, många år här på Gustav Adolfs torg igen. Men mer är på gång. På teckningen avslöjas nästa steg, fontänerna. Här är vår utsiktspunkt. Det är alltså här de 5 fontänerna ska vara. En fontän, 2, 3, 4, 5. En lång rad här alltså. Där kan vi nu se var den första ska stå. Där ska den första stå. Till höger, nästa, och nästa, och nästa, och nästa. En lång rad som ska pryda hela torget. Nu hösten 97 pågår gjutningsarbetet i klockgjuteriet i Hannas på Österlen. Under nästan 2 år domineras klockgjuteriet av skapandet av de 5 bronsfontänerna som har ritats av Sivert Lindblom. 4 man är sysselsatta på heltid och arbetet leds av Ulf Färrius.
mars 99. Det omfattande arbetet med fundamenten. Skulptur, vatten och eld. Tre konstnärliga uttrycksmedel som kräver en avancerad teknik. Från Södergatan och inåt torget blir socklarna allt högre. Och i Hannas görs omfattande prov innan vattnet rinner i de avsedda banorna. April 99. Första fontänen på plats. Malmöborna har följt arbetet med spänning och nu börjar det klarna hur det blir. Sedda från torget bildar fontänerna en sammanhållen fond i torgrummet. Och från Södergatan utgör de ett perspektivmotiv och leder besökaren in på torget. Kommunstyrelsens ordförande Ilmar Reepalu. Torgen är stadens vardagsrum och stadens finrum. Det här vi visar upp oss för varandra. Det här vi stämmer möten. Det här vi diskuterar. Gustav Adolfs torg är ett av Malmös viktigaste torg. Det här torget har genomgått en fantastisk upprustning. En ansiktslyftning. Nu har vi kommit fram till utsmyckningen av vårt finrum. De här fontänerna som vi strax ska inviga. Det kommunstyrelsen sa vid behandlingen av det här och när man skulle skjuta till de pengar som behövdes sa att de här fontänerna skulle också utrustas med eld och ljus. Då får vi det här grundelementen, luft och eld och vatten och jorden har vi här redan. Ett stort tack från stans sida till Malmö försörjnings- och planteringsförening. Här representerad av den förre ordföranden Jörgen Faxe som jag skulle vilja be komma upp här. Som ett bevis på den uppskattning vi från stan känner för Malmö försörjnings- och planteringsförenings fina arbete så vill vi överräcka den här kopian utav en liten kopia utav de här skulpturerna. Ett stort tack för ett fint arbete. Det här började med en tävling om vem var det som hade de bästa idéerna för att utforma våra fontäner. En tävling som hade rubriken Fontän med konstnärligt gestaltat vattenspel. Tre stycken kända konstnärer inbjöds. Claes Hake från Göteborg, Christos Parpnos från Solna och Sivert Lindblom från Stockholm. Juryn som består av representanter från Malmö stads försörjnings- och planteringsförening och Malmö stad utsåg rekommenderade kommunstyrelsen att Sivert Lindbloms förslag de här fem containerna skulle komma till utförande. Kommunstyrelsen, och vi kan säga att motivet för det här segrande förslaget som juryn sa var att det här förslaget med klassiskt sköna former berikar Sivert Lindbloms förslag Malmös folkkäraste torg och ger därmed förutsättningarna för torgets renässans. Juryn är övertygad om att förslaget genomfört stärker torgets symbolvärde lika väl som stadens identitet. Och med de här orden så vill jag förklara invigningen utav Malmö stads- och försörjningsföreningsprojekt från fontänerna vid Gustav Adolfs torg som invigda. Låt vattnet spela. Tack så mycket.
Huset betyder mycket för oss, framförallt under den här årstiden som är så där alldeles särskilt mörk. Och vi använder ljuset för att se till att våra broar över kanalerna blir vackrare. Vi tänder lampor i träden utefter kanalerna. Och vi smyckar staden med hundratals, ja åter hundratals marschaller. Här vid Gustav Adolfs torg så har vi bakom oss ungefär 350 marschaller. Och jag möter ofta människor som blir nästan tårögda. Stannar upp vid den här mäktiga synen som de här marschallerna ger. Ja, det är en andäktig stämning som skapas med hjälp av det här. Och visst är det så att ljuset är viktigt för oss här. Och nu ska vi inte bara stanna vid det här, utan nu ska vi vända blickarna mot öster och titta på de fem fontänerna där de ska byta skepnad. Från tidigare har strålat vatten ur dem, så ska det ersättas nu utav gaslågor. Kan man nu säga att Gustav Adolfs torg är färdigt? Ja, jag tror att jag kan säga att vi och vår generation har gjort torget så som vi vill ha det. Hur det kommer att bli vid kommande generationer, det vet vi självklart inte. Det kommer säkert att finnas de som vill sedan förändra det. Men nu har det här torget blivit ett riktigt fint prakttorg för Malmö.